Don't tell the gods I left a mess. I can undo what has been done. Let's run for cover. What if I'm the only hero left? You better fire off your gun once and forever. He said, go dry your eyes and live your life like there is no tomorrow's sun. And tell the others to go sing it like a hummingbird, the greatest anthem ever heard. Vad säger du, Kirstin? Ja, det blir lite ris och ros. Niklas, det är så här i början. Så är du ute och cyklar, du sjunger lite falskt. Inte så lite heller. Ett tips om man har problem med pitchen, det är att bara ha en in-ear. Det är många som gör det. Det andra är att du är jättebra på mellanregistret och höjden. Så det blir både ris och ros. Så att jag vet inte, det beror på hur pitchkänsliga de är där hemma. Om de låter dig stanna kvar. Jag hoppar på lite den här Måns Zelmerlöw-grejen. Jag kom på en jättekonstig grej. Om till exempel Måns Zelmerlöw och Martin Stenmark skulle ha en son, då skulle den se ut exakt så där, det skulle ha fusion. Nu kommer det aldrig kunna fungera om de skulle ha haft det samtidigt. Nej, inte hur som har, vad sa du? Inte än. Nej, precis. Nej. Hur som haver det, strunt i det med pitchen, för det är en grej. Jag tycker att du tar stora elefantkliv framåt hela tiden. Och du blir mer och mer artist. Du blir mycket mer tryggare själv. Då köper man att det är lite falskt, för du är mycket mer, som sagt, mycket mer artist nu. Du är väldigt bra på power-sång på höjden, måste jag säga. Sen tycker jag att tittarna har nailat dig med att välja ut Måns Zelmerlöw-grejen. Inga värderingar i det. Jag får gissa vad jag menar. Sen tror jag att nu är det väldigt tufft det sällskap du sitter med, det vet du ju. Och artistiskt så är det många starka du tävlar mot. Vi får se vad tittarna tycker. Mm. Niklas, jag är glad att tittarna lyssnar på mig. Jag tipsar dig, tror jag, andra fredsfinalen att välja Måns Zelmerlöw-låten. Så det är kul att någon lyssnar på mig i alla fall. Men också ska jag faktiskt ge dig, jag håller med det Bagge säger. Jag älskar att se hur du rör dig på scen, hur du jobbar med ditt ansikte. Och det du har att jobba med, det lyfter du och du tar stora framsteg. Snyggt!